Jag vill kämpa mot allt som förvränger och begränsar människolivet. Så slutar Per Lagerkvist den knutna näven. Tillsammans med yngre kollegor som Johannes Edfelt gjorde Lagerkvist litteraturen till ett nödvändigt och engagerat vapen på livets och det goda sida. 30-talet var decenniet när fascism och nazism växte sig starka. Stalinprocessernas grymma tid, ondskans decennium. Människan har till sist inget val, skriver Lagerkvist. Hon måste skapa sin värld, och om hon river ner den, vända tillbaka och börja bygga upp den igen. Hon måste höja sitt Akropolis mot himlen. Vad jag lade märke till från första början, det var hans mycket okonstrade väsen. Någon, fast en åldersskillnaden var en 14 år emellan oss, så var det ingen klyfta som den åldersskillnaden kunde betyda. Företeelser och människor som han ogillade kunde han uttrycka sig om med bitande sarkasm. Han hade en sträv humor och en kärv ironi. Men vad han uppskattade, det gjorde han med värme. Det kom ett brev om sommarsäd och vinbärsbuskar, körsbärsträd. Ett brev ifrån min gamla mor med skrift så darrhänt stor. Ord till ord stod klöveräng och mogen råg och blomstersäng och han som över allting rår från år till år. Där låg i solen gård vid gård, in under Herrens trygga vård, och klara klockor ringde fred till jorden ned. Där var en lukt av trädgårdsgång och av lavendel, aftonsång, och söndagsfriden då hon skrev till mig sitt brev. Det hade hastat natt och dag utan att vila, för att jag långt borta skulle veta det som är från evighet.